Hej Hugo, sitter du och pratar? Lite hicka. Oj! Jag blev framåt lite grann. Vad sa du till mamma? Vad sa du? Kan du säga något? Oj, hick! Hick! Säg hej till kameran. Vad säger du? Nej, har du slutat? Har du slutat? Va? Inte säga något mer. Inte säga något mer. Oj, ska du ta kameran? Det blir lite svårt. Det blir lite svårt om du tar den. Ja, men du hittar alltid någonting att dra. Ja. Oj, ska du ha den att äta? Det blir nog inte bra heller. Det blir nog inte bra heller. Hej Hugo. Tjena vännen. Tjena. Står du till? Kan du inte säga någonting till dem som kommer att titta? Ja. Det är ingen som kommer att titta på den här, för du säger ju inget. Nej, du säger ju inget. Titta frissan. Titta frissan. Titta frissan. Okej, hej då.